Ja, idag tänkte jag köra lite teori. Och då utgår jag från ett piano. Fast det här är en fiolkurs så utgår jag från ett piano. Och du ser att det är två svarta och tre svarta. Två svarta, tre svarta, två svarta, tre svarta, två svarta och så vidare. Det gäller alltså att hitta en ton att utgå ifrån. Vi ska lära oss vad tonerna heter. Och då har jag valt den där tonen. Det där är tonen G. Och nu åkte det förbi en epatraktor. Kanske gick in i ljudet. Jag vet inte. Skitsamma. D. David. Och sen är det så finurligt att tonerna är döpta efter alfabetets sju första bokstäver. Så då kan vi lista ut var vi har A genom att gå baklänges i alfabetet. D, C, B, A. Där har vi A. Och då heter de alltså A, B, C, D, E, F, G. Sen kommer vi till nästa A. A, B, C, D, E, F, G. Eller baklänges. G, F, E, D, C, D, A. Då går alfabetet baklänges alltså. G, F, E, D, C, D, A. Om man spelar då från A till nästa A, då får man någonting som heter en skala. Och skala, det italienska, betyder ungefär trappa eller stege. A, B, C, D, E, då har vi en A-skala. Om vi istället startar på A, B, C och spelar till nästa C, då får vi en C-skala. C, D, E, F, G, A, B, C. Och det är dur-skalan vi ska titta på mest först. Och då är pianot så bra för det är byggt för att det ska bli en durskala om man spelar alla vita tangenter från C till C. Då blir det en durskala och den låter då. Och baklänges. Och då ska vi titta. Vad är det? Nu kanske du invänder och säger, ja, men du hoppar ju över. Ja, jag hoppar över vissa. Jag hoppar över de svarta. Men om vi går till A igen. Om vi tar alla. Det är alla toner som finns. Nu har vi gått från A till nästa A. Sen kan vi. Eller. Nu är jag säkert utanför bild. Men. Det är alltså 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 olika toner som finns. Sen finns de som ljusa och som mörka. Men det är 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Det är 12 olika toner som finns. Och jag vet inte om vi ska gå in på vad de heter. Här heter de ju A, B, C, D, E, F, G. De här halvtonerna, som det kallas, de kan ha två namn. Det där är ett A. Det där är ett höjt A. Och då heter det Ice. Det där är ett B. Det där är ett sänkt B och då heter den bass. Det där är ett C och ett höjt C, sis. D och ett sänkt D, dess. D och ett höjt D, dis. E och ett sänkt E, s. F och ett höjt F, fis. G och ett sänkt G, gas. G och ett höjt G, gis.
A och ett sänkt A ass. Du hör, det här låter ju som den här. Ja, jag tyckte att jag kände igen någonting där. Men det vi ska titta på är C till C. Och nu glömde jag nog säga det här. Det är alltså halva tonsteg. Det närmaste steg som finns mellan två toner. Tar man dem samtidigt så hör man att de ligger väldigt nära varandra. Det är det närmaste två toner kan ligga. Det är ett halvt tonsteg. Och om man hoppar över så är det ett helt tonsteg. Låter också ganska illa. Och en skala är alltså så, eller så, eller Det blir olika skalor beroende på var man startar och var man slutar. Men det vi ska titta på är en dur-skala. Och då tar vi C-dur-skalan. Första tonen, andra tonen, tredje tonen, fjärde tonen, femte tonen, sjätte tonen, sjunde tonen och sista tonen. Som är samma som första. Fast den är ljus och den är mörk. Då är det alltså hela tonsteg här. Här är det ett halvt tonsteg. Det är pianots sätt att lösa det här problemet på. Femte tonen, sjätte tonen, sjunde tonen och sista. Och här kommer det viktiga. Tredje tonen och fjärde tonen, halvt tonsteg. På fiolen är det fingrarna tätt ihop. Femte, sjätte, sjunde och sista. Fingrarna tätt ihop. Och det kan hamna där, det kan hamna där, det kan hamna där. På fiolen alltså. Första, andra, tredje, fjärde, femte, sjätte, sjunde och sista. Om vi nu, då har vi en C-dur-skala. Om vi nu istället börjar på ett G. Och ser till att det blir halvt tonsteg mellan tredje och fjärde och sjunde och sista. Då får vi första tonen, andra tonen, tredje tonen och fjärde tonen. Femte, sjätte. Och nu tror man att man ska spela den där. Men det skulle vara halvt tonsteg mellan sjunde och sista. Då blir det sjunde och sista. G, A, B, C, D, E, Fis, G. Alltså, i G-dur-skalan måste man höja F till Fis för att få de halva tonstegen på rätt ställe. Om vi tar en D-dur-skala, då ska vi ha helt tonsteg och så ska vi ha helt tonsteg. Och där kommer det halva tonsteget mellan tredje och fjärde tonen i skalan. Femte tonen, sjätte tonen, sjunde tonen och sista. Så D-dur-skalan blir D, E, Fis, G, A, B, Sis, D. Om vi börjar på ett A. D, C, B, A, där. Och gör en dur-skala därifrån. Inte en mollskala, för det var ju bara vita. Utan en dur-skala. Hela tonsteg. Och så kommer det halva tonsteget mellan tredje och fjärde tonen. Femte tonen. Sjätte tonen. Och sjunde och sista. A, B, Cis, B, E, Fis, Gis. Där har du hemligheten med dur-skalor. Och eftersom det finns 12 olika toner, det här
finns det alltså 12 durskalor och lika många mollskalor. Vad ska vi göra? Vi ska ta en snabb repetition. Hitta någon ton att utgå ifrån. D, David, ligger mellan två svarta. Då kan man räkna ut att D, C, B, A. Och då kan man spela en A-mollskala. A, B, C, D, E, F, G, A. Man kan gå upp till C, A, B, C. Och spela från C till C. C, D, E, F, G, A, B, C. Och då har man alltså halvtonsdelning mellan tredje, fjärde, sjunde, sista. Man kan ta en durskala från tonen D till nästa D. Och då får man G, A, B, C, D, E, Fis, G. För det ska vara halvtonsteg mellan tredje, fjärde, sjunde och sista. Man kan göra en D-durskala genom att gå från D till D. Tre hela och en halv. Tre hela och en halv. Man kan gå från ett A till nästa A och göra en durskala. Inte en mollskala utan durskala. Tre hela och en halv. Tre hela och en halv. Man kan alltså börja i princip var som helst. Nu blundar jag och råkar det bli den där tonen. Tre hela och en halv. Tre hela och en halv. Nu blundar jag igen och så blir det den där tonen. Tre hela och en halv. Tre hela och en halv. Där har du hemligheten med durskalor. Och de durskalor som man brukar börja med på fiol är D-dur. Och G-dur. Och A-dur. Och där man börjar på piano är ju givetvis C-dur, för då slipper man blanda in de svarta. Det där sista var ju onödigt. Men lycka till!